Hej och välkommen till tutorial på Jokern från Suicide Squad. Jag har gjort en liten förberedelse innan jag satt mig ner här. Och det jag har gjort är att jag har tagit vårt tatueringspapper. Länken finns här nere om ni behöver det. Och skrivit ut 4 olika blad med tatueringar från filmen som Jokern har på sig. Och vad jag har gjort också är att jag har spegelvänt dem så att de kommer ut rätt i skrivaren. Jag kanske kan göra en lite mer ingående tutorial på hur man skriver ut med tatueringspappret. Men hur som helst, så jag har de här framför mig. De ser ut så här. Det finns lite olika modeller. Och jag tänkte att det första vi gör är att sätta på dem. Och till min hjälp så har jag Lisa. Så Lisa kommer med lite en mugg med... Trås och vatten. Mm, vad gott. Vad små. Och ja, vi kör igång helt enkelt. Den här. Den ska vara här. Jättekul, man har såna här låtsastatueringar på sig, men de här gnuggisarna sitter verkligen hårt. Så att sist när jag skulle ta av dem så fick jag använda mig av en rotborste. Så blöter man ner den tills den nästan ramlar av själv. Precis. Jag tror nästan det är dags. Ser ni? Nu går min gamla tatuering över här, men det kan man leva med. Så första tatueringen är klar. Då kör vi på nästa. Den här gigantiska, den ska på här. Och sen så har han ju en sån här stor joker. Magen. Och den blev snygg. Den blev bra, va? Det blev lite svårt när man har så här mycket navelhår som jag har, men det blev bra ändå. Sen har vi den här. Kom ihåg också att det är ganska viktigt att vi tar av pappret innan vi börjar blötlägga det, för annars så kommer pappret gå sönder. Så dra alltid av lacklistret innan ni applicerar vatten på. Nice. Nu är det så också att han har faktiskt en stor mun också på andra armen. Men jag tänker faktiskt inte göra den. Jag tänker hoppa direkt till den här. Som inte är för munnen, utan den är faktiskt för min hand. Och då är tanken att den ska sitta så, tror jag. Så jag kan skratta så. Så är jag perfekt ju. Eller vad tycker du, Lisa? Nice. Bra. Okej, nu är jag inte så jätteduktig på att sminka mig själv, som man gör inte så jätteofta som kille. Men Jokern är ju som sagt lite vit i ansiktet. Och jag tror att vi ska få lite vitt överallt. Fast, nu kommer jag på en sak som jag håller på att glömma nästan. Vi har ju faktiskt 2 tatueringar kvar. Vi har den här. Damaged, som ska sitta i pannan. Sen sätter vi också på. Sen sitta precis där. Inte så mycket vatten nu, Lisa. Nej, men det kommer bli blöt. Bara rinner och droppar här helt plötsligt. Okej, den är tydligen upp och ner. Men vet ni vad, jag och Jokern är lite crazy. Så vi får leva med det. Så vi har upp och ner tatuering i pannan.
Så glöm inte det också, att kolla kanske också vilket håll ni sätter dem på. Och sen har vi en tatuering till som Jokern också har. Han har ju sånt här litet J precis här under ögat. Nu ser vi till att sätta den på rätt håll. Och då sitter den faktiskt precis här. Coolt. Tycker du det är så farligt nu? Ja. Roar! Så jättetatuerad ut. Fast det är bara falska. Så, vad har vi kvar nu? Nu ska vi faktiskt börja med sminkningen då. Han är lite vit i ansiktet ju. Och vad tycker du Lisa att vi ska ha då? Ja. Jag tror vi tar den här. Från Smithys. En ansiktsfärg. Den vita? Yes. Antagligen. Så, jag måste springa och hämta en svamp bara. Okej, nu springer Lisa iväg. Du är lite för hårig för det här egentligen. Mm. Man ser nästan nu börjar min moppemustak komma fram här. Vilket inte är jättesnyggt. Kanske borde rakat mig innan. Men detta är en joker som har... Han har varit lite lat, han har tagit av sminket flera dagar. Helt galen joker alltså. Mycket galen joker. Något sånt. Perfekt. Det blir bra. Nice. Nu kanske ni ser också att jag har ju lite grönt hår också. Men det kommer komma till sen också. Detta är på grund av att jag färgar faktiskt håret för en joker som jag gjorde för 3 veckor sedan. Men man måste inte färga håret för jokern. Det finns en mycket lättare sätt, för jag ska visa snart. Men jag tror att jokern är också lite mörk under ögonen, Lisa. Yes. Så hur kan vi lösa det? Ska kika om vi hittar någon. Som vi valde här nu är ju en svart färg. Från Smassaro. Precis. Det finns här i beskrivningen om ni vill köpa dem. Och den ska vi då få lite mörk. Jag har ju en bild här framför mig också som jag utgår från. Han känner säkert igen ju. Det är han jag ska bli. Och han har ju ganska mörka ögon. Han ser verkligen helt galen ut. Känner du dig häftig? Nu känner jag mig som Jokern. Vad tycker ni? Där. Eller där. Jag tycker jag känner mig oss. Jag känner mig jävligt läskig nu. Jag ska fylla i lite uppe på. Blunda. Ska vi ha lite röda läppar också? Ja. Har vi det någonstans kanske? Ja, vi har det här. Det där va? Mm. Ska du vill du lägga på det? Mm. Nu är det verkligen överkurs här. Läppstift. Det här tänker inte jag själv. Ska den putas här då? Nej, du kan bara slappna av. Okay. Luta dig tillbaka och slappna av bara, så fixar jag det här. Som hos tandläkaren? Mm. Det här klär dig väldigt bra faktiskt. Mm. Ni kan se detaljerna här. Har jag ögonen som Lisa gjort för mig. Läpparna. Vet du vad, Lisa? Mm. Nu är det dags för den viktigaste grejen. Det är frisyren. Han är ju supergrön ju. Och då har jag gjort så att jag... Där är den ju. Jag vet. Klart du ska få det, Lisa. Nu är det bara viktigt att vi försöker få det... Är det hela håret eller är det bara här uppe? Nej, han är hela håret. Ja. Det ser vi här på bilden också. Så hela håret ska vara grönt. Så du får blåsa dit kanske. Mm. Ska jag hålla eller du kan kanske... Jag har lite för långa naglar på uppfärgen här. Okay. Du hjälper Lisa. Sådär. Gröna fingrar. Så här blir det. Jag är läskig nu. Nu är det dags för detaljer och jag har
förberett med lite detaljer här. Nu ska vi visa er. Det första är ett guldhalsband. Som sagt, finns i länken här under. För Jokern är väldigt prydlig i de nya filmerna. Han är väldigt mycket gold, han är väldigt rik. Han har mycket cash. Den är viktig. Men det viktigaste av allt, det är det här. Men om ni kan se det här. Men detta är alltså grills, eller på svenska, vad kan det heta? Det var jättepopulärt för att alla rappare hade sådana här, och de har det fortfarande. Och jag har redan passat ut dem här till mig. Tyvärr så säljer inte vi dem på bloggen idag. Eller på bloggen på hemsidan. Ja, nu vet jag inte vad jag tänker med. Men, de finns att köpa på nätet. Jag lägger även länken här under till en annan hemsida som säljer dem. Och de moldrar man då, det vill säga att man kokar dem i varmt vatten, så kan de passa ens tänder. Så, översidan. Sådär. Och sen har jag en för undersidan. Problemet är att när man pratar med dem på så läspar man väldigt mycket, vilket ni hör. Och jag tror jag kommer att läspa ännu mer nu. Sådär. Men det är viktiga detaljer. För nu börjar man bli lite mer farlig av sig. Så. Bra. Så jag gör så här att jag kommer att sätta på mig lite mer detaljer. Och det är bara att sitta kvar och kolla lite. Gulddetaljer är skitsnyggt. Det passar verkligen den här jokern. Grillsen är ett måste. Så nu kommer Lisa med min extremt snygga jacka. I filmen så har hon på sig en, vad ska man säga, en, vad är det? Krokodiljacka kanske. Men jag har gått för en liten egen joker, så jag har hyrt och lånat den här av min goda vän, Klaus & Company. Det är jag som är Jokern. Money! Mm.